berätta polimare, åklagare, kvinnor, barn. Jag vet inte, jag gör uppdrag mot betalning. Minst en person har alltså mist livet efter ännu ett attentat emot åklagare. Vad planerar han? Jag skulle bara skrämma henne ju. Fucking killing her, man! Ja, det är inte möjligt. Hur fan har vi missat det? Sissa! Om vi tittar på... Undan! Landsförrädare. Kör för helvete! Visa händerna! Absolut. Vi tar hand om vår skit. Va? Helvete är ditt jävla as! Helvete! Morsan, hon kommer bli skit! Ah! Nej! Skulle vilja presentera Janne, 19 år. Batting. Du babblar alltid om stålarna. Det räcker nu! Försätt. Släpp!
Falang. Här är en bild på honom. Vadå så? Victor! Nej! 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 Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! Låt, okej! Det där! Och gripande möjligheter mellan olika kriminella fraktioner i den utredningen ska enligt internationella åklagarkammaren. Yes.